för långt. Försök ett. Nej, någon annan. Jag är på någon annan. Nej! Mycket snabbt där. Försök då. Du har aldrig klarat det. Jo, det har jag. Jag gjorde inte ljud på det. Inte det fort! Charlotte är vinnaren. Inte du kan hjälpa mig. Jag har hoppat upp på det som helst på det. Det fanns inte något på det. Ja, men Andreas. Jag hoppar bara på sakta mig liksom. Snurra då. Andreas. Hjälp! Det ser ut som lite... Ja, men vad gör du? Så, jag tror verkligen den håller. Ja, den håller. Den håller. Annars ska jag köpa en ny. Kom igen. Ja, om ni fyller beton. Försökte typ röra bara. Hur kommer man upp på den där? Andreas. Det är dags för dig att besöka gymmet, tror jag. Kom igen nu då. Vad ska jag hålla dig? Jag kommer knäppa upp det här. Som kan simma så. Den är inte tam den här jäveln. Det är 40 sekunder till så stänger jag av. Jag ska verkligen testa den när jag kommer in om jag också kan. Kör! Sara, första försöket. Jag ska flytta mig. Vänta. Kom igen, Syran. Okej. Nej. Okej, försök två. Vänta, för att klargöra. Vilket försök har Charlotte upp på den? Sara Karlberg, dokumentera detta. Jag hittar mig, mamma. Det är hela mamma så. Nej. Räknas det som Nej, det räknas inte. Man ska ut med armarna på sidorna. Okej. Men Sara, vänta. Jag zoomar in dig. Vilket försök kom Charlotte upp på? Tredje. Nej du, Sara, vilket försök kom Charlotte upp på? Du kom upp på första på nybörjan. Men alltså jag Bra. tror att mer luft från början, va? Ja, men blås upp den då. Okej, vi är tillbaka. Sara Karlberg vill inte ha mer luft för att vi kom på att det var svårare då. Fjärde försöket, Sara Karlberg. Jag kan ta deras grabbar sen. Kom Ta deras grabbar. Jävla Bambi. Okej. Alltså, har man mest lyckats på detta hållet? Sara Karlberg, fjärde försöket. Nej, det tror jag inte på. Jag får ta på sidan. Sara Karlberg, femte försöket. Kolla. Vänta. Du ska sitta också. Sitta ut med armarna. Jag tror du har fått framåtvikt. Få ut pennan nu då. Du dränker i Bambi-stackaren. Huvudet ska vara över poolen och rumpan är inte tvärtom. Det här är djurplågeri. Nej, då går vi in på sjunde försöket. Du får 15 sekunder till på dig så stänger jag av. Behövs en ledning? Det ska tilläggas att Sara skrattade ihjäl sen Andreas skulle försöka komma ut på den. Nu så, där ser lovande ut.
Håll den ner rakt bara. Kom igen då, jobba! Jävla Bambi! Lisa, och så du ska sitta upp. Du ska sitta upp. Okej mormor, nytt tur. Nej. Ja, elitgymnasten. Klara, färdiga, gå. Trycker den och hoppar upp på bakifrån. Jo då. Ja, sluta nu. Nästan. När du hoppar måste du få hoppa fram med händerna längre fram liksom. Ja, nej, nästan. Ja, tryck då. Ja? Och får 30 sekunder till på sig, som Andreas. Nej. Jo, nu! Kom igen morsan! Kom igen! Ja, det är jättebra. Så här långt, jag är nästan uppe. Nej, det är du. Thank you, you're far too kind. Yeah. Ready? Can I get an encore? Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn boys. So for one last time, I need y'all to roll. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, make some noise. Get him, Jay. Who you know fresher than whole? Riddle.